hejsan på er och välkomna till en mukbang, en McDonalds mukbang. Jag vet inte hur länge sedan det var jag gjorde en mukbang, men jag tänkte att det är dags igen. Äta, köta, det vi gör som bäst här i livet. Jag har då varit iväg och köpt mat. Alltså ni tänker så här, Lisa, varför så många dricker? Jag undrar detsamma. Alltså jag köpte så här en Sprite till maten så. Jag har även vatten här. Så här typ en liter eller någonting, jag vet inte. Och sen så köpte jag en milkshake. Jag brukar alltid ta vanilj, eller det är den enda jag har testat. Men jag tänkte, päron, hur nice. Så då köpte jag den. Det är liksom inte svårare än så. Och sen tänkte jag, men frappe då? Karamellfrappe, hur nice är inte det? Så då köpte jag en sån också. Jag tänkte så här, varför inte liksom? Go big or go home liksom. Vad ska jag annars göra liksom? Är det en mukbang så är det en mukbang. Jag frågade ju lite snällt på min Insta-story efter frågor. Eller typ något att prata om. Alltså det är så nice med svalna pommes. Är det bara jag? Jag tror seriöst det. Och alltså, jag skulle inte ha gjort det. För att det enda folk frågade om var min pojkvän. Inget annat. Så... ja, vi ska prata lite om det. För jag vill ta upp en sak. Och sen ska vi även prata annat. Frågan är vad vi ska börja med. Har jag papper? För jag är ju den sörligaste människan på jorden. Jag spiller, jag tappar. Alltså det är liksom... det är så det är. Jag kan liksom inte göra så mycket åt saken. Alltså liksom, jag tycker inte ens att det är pinsamt längre. Utan det är bara liksom en del av rutinen. Att är mat inblandat eller dryck... då tappar jag och då spiller jag. Det är bara liksom så det är. Så att till er som undrar. Ja, jag har tappat saker och jag har spilt saker framför min pojkvän. Men alltså det är typ inte ens pinsamt. Eller det är inte pinsamt för att jag... det är liksom, det är bara så det är. Alltså han får ju typ bara gilla läget. Alltså jag kan inte göra något åt saken. Hoppas han älskar mig ändå. Okej. Jo, hallå, på tal om det. Alltså det, vi har så mycket att prata om. Hur ser jag ut? Alltså det är verkligen så här, hej kom hjälp mig varning på... det här. Scary. Jag måste dricka någonting. Jag måste smaka på den här päron nu alltså. Oh. Alltså det smakar på riktigt som alltså päronglass. Åh, vad gott. Åh, jag älskar päron. Alltså fy vad jag blev glad nu. Märker man på mig att jag ska ha mens eller? Ja. Okej. Det första vi ska prata om, det är mat. Jag vet inte ens alltså vilket år det var. Om det var 2017 eller 2018. Det var i alla fall någon gång som jag blev vegetarian. Jag har en confession to make. Som jag nästan lite har undvikit. Alltså jag har inte vetat hur jag ska ta upp det. Nu kommer jag sitta här och plocka i min mat för att jag gillar inte tomat. Rimmade det? För det var otäckt i så fall. Det är ju så att jag är ju inte vegetarian längre. Jag var det under ett tag och jag försökte ju. Men... tyvärr så är inte jag det längre. Och jag tänkte bara ta och liksom ta upp det lite. För att, alltså tyvärr så är det ju lite så att... att folk blir lätt väldigt arga och upprörda över sånt här. Med folk som slutar vara vegetarian eller vara vegan. Men jag vill bara lite, alltså ta upp det. Och alltså inte, jag vill inte försvara mig. För att jag tycker inte att det är bra att jag inte är vegetarian längre. Men jag måste bara liksom prata om det lite så. För att ni ska förstå mina motives. Eller vad man ska säga. Som ni vet så har jag haft ätstörningar sedan jag gick i sjuan. Och det har ju varit liksom periodvis att jag har fått återfall och sådär. Men det har ju pågått sedan jag gick i sjuan. Vill ni veta mer om det så kan ni lyssna på min bok. Nu blev det reklam för min bok. Men alltså så här där så... hör man hela förloppet liksom i boken. I boken så säger jag också att... att jag... inte hade ätstörningar längre. Och jag trodde ju att jag var fri från ätstörningen under... liksom arbetet på boken. Men sen när manuset var klart så fick ju jag liksom ett återfall. Och jag har haft flera återfall sedan dess. Så att... nej, jag blev inte fri. Helt från ätstörningen. Och är fortfarande inte det. Och jag måste erkänna här att när jag blev vegetarian så blev det nästan en undanflykt och en anledning för mig att ta bort olika typer av mat ur min kost. Jag hade färre saker kvar att äta
Och dessutom så har jag lite svårt för mat. Då jag tyvärr är lite kräsen, inget jag är stolt över. Och det gjorde att jag återigen fick återfall i den här ätstörningen. Och jag var vegetarian ett bra tag. Men sen liksom var jag så djupt nedgrävd i ätstörningen igen att det går bara inte. Så att då blev det så att jag började äta kött igen. Som sagt, jag är inte stolt över det överhuvudtaget. Och jag, alltså såhär, nu blir jag ledsen, men... Åh. Jag menar, alltså jag kan inte göra alla glada. Och det, jag har typ en press på mig hela tiden. Att göra folk nöjda, att folk ska tycka om mig. Och så, förlåt, jag ber om ursäkt. Alltså jag tänker så här att det är väldigt lätt för någon som inte har haft en ätstörning. Eller inte har liksom svårigheter med mat. Det är väldigt lätt för den personen att klanka ner på någon som har ätstörningar. Eller som har problem med mat. För att man själv inte vet hur det är. Jag försökte mitt bästa. Och jag är inte stolt över att jag äter kött idag. Men alltså så här. Vad ska jag göra? Jag kan inte alltså göra alla nöjda. Och jag kan inte göra mig nöjd alltid. För att jag vill kunna vara vegetarian. Och det är inte så att bara för att jag äter kött nu igen. Det är inte så att jag aldrig kommer försöka bli vegetarian igen. För att det är någonting jag har som ett mål i livet. Att jag vill kunna vara det. Men det är bara inte rätt i tiden just nu. Liksom jag har haft problem med ätstörningar sedan jag gick i sjuan. Och jag måste vara vidare nu. Jag måste bli frisk. För att det här funkar inte. Jag kan inte liksom gå in i vuxenlivet. Och ha det här kvar ätstörningen som jag liksom haft under min högstadietid. Jag vill inte det. Och tyvärr så blev det då så att jag inte kunde vara vegetarian för att kunna få i mig någonting. Liksom kära någon i... Ja. Då blev det så att jag åt kött och har gjort det nu liksom sedan dess. För att liksom överleva. Typ få i mig någonting. Alltså, ja, jag vet inte alltså. Så att ja, det känns fett himla fel för mig att äta kött. Och liksom jag har målet att kunna bli vegetarian igen. Men så som det ser ut nu, jag kan inte både vara vegetarian och ha det tankesättet som jag har och har haft under flera år med det här ätstörningar, vad man nu säger. Så då blev det så att jag tog paus med det här med att vara vegetarian för att kunna komma på bättringsvägen och för att kunna få i mig någonting. Jag kan inte vara kvar i det tankesättet och jag måste vidare. Liksom jag har ändå liksom kunnat gå vidare väldigt bra från mobbningen. Jag är inte så här påverkad av det på samma sätt längre. Men att jag fortfarande sitter här med de här tankarna och att jag fortfarande får återfall, alltså det är så himla keft och jag vill inte ha det så. Så därför blev det så här. Och jag hoppas inte att folk blir arga på mig. Som sagt, jag vill vara vegetarian. Men att det inte är rätt i tiden just nu. Och jag hoppas att folk bara har lite förstående med det. Och har de inte det, ja men skriv något elakt då i kommentarerna. Alltså det är lite så. Jag kan inte göra alla nöjda och glada. Jag kan inte göra mig nöjd och glad hela tiden heller. För att jag vill kunna vara vegetarian. Men det går bara inte just nu. Alltså det är bara så det är. Jag har haft det här på mitt hjärta så himla länge och velat ta upp det. Men jag har inte vetat hur och jag har inte vågat för att jag är rädd för att folk ska hata mig och allt sånt där. Jag har liksom inte vetat, alltså hur ska jag ta upp det ens? När är det ett bra tillfälle? För att alltså jag har inte vågat och jag vet inte när ska man göra det och ja. Jag skäms. Det gör jag. Jag är lite känslosam just nu. Det är mycket i mitt huvud. Kära någon. Det är så mycket roligt som händer i mitt liv just nu. Och att jag fortfarande liksom präglas av det här. Alltså det, jag orkar inte. Jag vill inte ha det så. Det är ju så. Men det tar ju tid för att hur ska man säga? För att få bort de tankarna. Och att bli frisk.
Och det är väldigt lätt för någon som inte har haft problem med ätstörningar att säga, ja men ät bara, vad är problemet? Alltså det är... De förstår inte, det är bara så. Ja, jag vet inte. Ja, det är liksom så mycket roligt som händer. Men typ exempelvis idag så kom i posten de här papperna så att jag kan börja övningsköra med min bil nu. För att vi var ju på en handledarkurs och sen så skulle man alltså typ registrera sig på Trafikverket eller någonting för att jag ska kunna övningsköra hemma. Och nu har äntligen papperna kommit, för man måste ha de här papperna för att kunna övningsköra. Man måste ha dem med sig i bilen när man kör. Så att de kom nu idag, så att nu kan jag börja köra min bil. Det är liksom så himla kul, och att jag nu har en pojkvän, det är också så himla kul. Men att jag fortfarande sitter kvar där med de här tankarna. Alltså det är pest. Det är inte kul. Och liksom att jag snart fyller 18 och kommer in i vuxenvärlden. Då får jag bara liksom bli frisk någon himla gång. Alltså så här, ska det vara så himla svårt liksom? Och tyvärr så fick vegetarian-grejen liksom ta stryk för det liksom. Ja, men jag är väldigt glad just nu. Jag så här ställde frågor på min Insta-story. Och alltså det var ju ingen idé. För att det enda folk frågar om är ju min kille. Vilket är förståeligt så. Så att jag liksom 99% av vad folk har skrivit är om honom liksom. Men jag vill faktiskt ta upp någonting som har gjort mig lite upprörd. För någon som skrev, jag vet inte om den här personen alltså ville skämta, typ driva med mig, eller fall personen var typ irriterad. Men det står så här: visst är det lite kul att hinta om en partner men inte säga mer än så. Och det är ju så att så här, under de typ 2 senaste åren så har jag nästan upplevt att folk har gått och väntat lite på att jag ska träffa någon. Just för att jag börjar komma upp i ålder och ja, folk undrar i samman. Ska hon träffa någon snart? När händer det liksom? Och det förstår ju jag, att folk är nyfikna. Just för att jag aldrig haft ett förhållande innan och sådär. Och det har jag ju varit öppen med att jag inte har haft. Och sen liksom när jag lite smått nämnde att jag börjat träffa någon. Och sen att jag hade ingått i ett förhållande. Så blev ju folk väldigt nyfikna och glada för min skull. Men jag var ju väldigt kort med det där. Eller om det där. Och jag tror nästan att folk förväntade sig att jag skulle på en gång säga mer och berätta mer och visa upp honom på en gång och lägga upp bilder och göra YouTube-videos med honom, alltså så här från start. Men när jag inte gjorde det så upplevde jag att det har skapats lite av en irritation från olika fronter. Att vissa har blivit irriterade på mig. För att det inte blev som de hade tänkt typ. Och jag vill bara liksom ta upp det lite nu också. Så jag har ju varit alltså rätt kort om detta. Jag har inte sagt så himla mycket om det. Och det har ju gjort att det har blivit väldigt mycket så här spekulationer. Och folk har undrat när jag ska visa upp honom. När jag ska berätta mer. Och att jag inte har gjort det än har ju gjort att folk har blivit lite irriterade på mig. Och jag känner bara att jag vill typ prata lite om det. För att ni måste förstå vart jag kommer ifrån. Lite så. Som sagt, som ni vet. Jag har inte haft ett förhållande innan. Och har heller inte haft mycket erfarenhet av liksom kärlek överhuvudtaget innan. Andra har ju liksom tidigt haft första kyssen. Och haft mycket erfarenhet kring det där. Så här. Och varit i förhållanden hit och dit och så. Men jag har inte gjort något av det där överhuvudtaget, utan det har varit liksom mycket på en och samma gång, inte negativt utan positivt så, men det har varit mycket så som jag aldrig har varit med om innan och sådär, för att jag aldrig varit i ett förhållande innan, jag har aldrig liksom, alltså liksom innan honom, jag har inte träffat en kille överhuvudtaget, alltså aldrig. Och liksom första gången jag åkte till honom, alltså det var det läskigaste jag har gjort. Liksom det var läskigare än att vara med på Fångarna på fortet eller TV eller stå på en scen. Det var så läskigt för att jag hade aldrig
gjort det innan. Och jag har aldrig liksom, alltså, hängt själv med kille på det sättet innan. Och innan honom, jag hade aldrig haft min första kyss. Alltså ni förstår, det var så himla mycket nytt. Och därför liksom kände jag att jag inte ville vara tvungen till att prata så mycket om det. Och liksom jag känner bara, varför är det liksom en given grej att bara för att jag nämner att jag träffar någon att jag ska berätta varenda detalj. För att jag har ju ändå ett privatliv. Och jag kände liksom att jag vill kunna, alltså, utforska det här med att vara i ett förhållande på egen hand. Och liksom göra det i mitt lilla lugna så. Alltså jag vet inte, det är svårt att förklara. Men det är ju det som är knepigt av att vara offentlig så. Folk undrar ju mycket. Och då kanske man tänker, ja, men då skulle du kanske inte ha sagt någonting. Men bara det liksom att folk är typ arga på mig för att jag inte har sagt mer. Jag tycker så här, jag har ju också ett privatliv. Och jag förstår inte varför det ska vara en självklarhet att jag ska berätta varenda lilla detalj så här. Och att jag, det första jag gör, ska göra en video med honom. Och det första jag gör är att lägga upp honom på mina sociala medier. Jag greppar bara inte det liksom. Men sen så är det liksom så att jag är ju offentlig och alltså min kanal och mina sociala medier går ju lite ut på att man följer mig i mitt liv. Jag pratar mycket öppet om vad som händer i mitt liv och sådär. Så att därför såg jag väl nästan lite som en självklarhet att jag skulle berätta att jag träffar någon nu. Såhär, och folk har ju gått och väntat på det. Så då gjorde jag det. Och sen det är liksom inte heller så att jag har försökt aktivt hålla något hemligt eller hålla honom hemligt. Utan jag har bara känt att jag ville ta det lite low key. Att jag inte vill slänga upp honom på mina sociala medier det första jag gör. Och nej, utan ett förhållande är ju så mycket mer än sociala medier. Jag vill liksom bort från det här barnsliga tänket att men om man inte lägger upp bilder på varandra eller kommenterar varandras bilder, då är man inte tillsammans. Alltså jag vill bort från det där barnsliga tänket som finns på sociala medier. Jag tycker det är så löjligt, för att ett förhållande är så mycket mer än en Instagram-bild eller liksom att lägga upp en video tillsammans. Alltså såhär, kär någon, tänker jag. Utan den här första tiden med honom så har jag velat alltså bara ha det med honom och inte, som sagt, slänga upp honom på mina sociala medier. Och just det här att jag inte varit i ett förhållande tidigare liksom, då vill jag ta det lite lugnt. Men det är ändå inte så att jag aktivt har försökt hålla honom hemlig. Utan jag har bara känt att jag är inte tvungen till att svara alla, eller svara på alla spekulationer om mig och honom. För det är också så på sociala medier att folk hela tiden känner att de ska svara på allting och sådär. Men nej, det behöver man faktiskt inte. Det är samma sak med draman. Man behöver inte svara på varandra hela tiden. Utan man kan inte svara. Eller liksom bara ta det med varandra vid sidan. Alltså det är, man behöver inte ta allting med sociala medier så. Men tillbaka till det här. Jag har inte känt att jag är tvungen till att svara på några rykten. Och jag har inte känt att jag ska vara tvungen till att berätta allting. Att visa honom det första jag gör. Den här första tiden har jag velat spendera bara med honom. Utan liksom andra, att andra ska lägga sig i typ. Och det tycker väl jag är förnuftigt, eller? Liksom, ja. Men jag har ändå inte försökt aktivt hålla honom hemlig, som sagt. Liksom, vi har gjort vår grej. Vi har umgåtts och träffats och hängt liksom så som ett par gör. Alltså kameran stängde av sig. Så jag har ju tjötat och liksom ätit under tiden när den har varit avstängd. Så det var inte skitkul. Ja, i alla fall tillbaka till det här att jag har ju då blivit igenkänd när jag har varit ute med honom. Och det är klart att det blir så liksom. Kärnan, jag är ju offentlig. Jag kan inte göra så mycket åt saken. Men ändå har inte jag känt till behovet att bara för att jag blivit igenkänd så ska jag behöva svara på alla rykten och spekulationer om oss. Jag har liksom känt att vi gör vår grej. Och sen, ja, då blir jag väl igenkänd. Liksom, kär någon, det hör ihop lite. Jag är offentlig, jag kan inte göra något åt det, som sagt. Det är varit folk som har skrivit till mig och typ såhär, vill driva med mig, liksom såhär, säga till mig på vilka sätt jag har misslyckats med att hålla honom hemlig. Men har jag någonsin sagt att jag vill att hålla honom hemlig? Jag har bara inte känt för att slänga upp honom på mina sociala medier, eller besvara allting, för att man behöver inte besvara allting. Man följer liksom lite mitt liv i mina sociala medier.
jag pratar om mycket som händer i mitt liv. Så att det är såklart att jag någon gång snart liksom vill visa honom för er och ha med honom i en video. Alltså det är givet liksom, jag som sagt visar ju så mycket av mitt liv och det är klart att jag vill dela det då med någon som jag älskar och spenderar mycket tid med. Det är klart att jag vill det, men till en måtta. Det är ju så att jag åker ju till honom och är hos honom. Och då hade det ju såklart varit kul att att kunna vlogga exempelvis. Alltså så här, det är ju skitkul för man kunde dela det med honom så. Det är klart att jag kommer presentera honom för er. Jag har liksom inte tänkt något annat, men ja, jag har velat ta det lugnt liksom. Jag har ju liksom velat känna på hur det är att vara ett förhållande, för att jag har aldrig varit det innan liksom. Så att jag har ju känt att det varit lite onödigt hur folk har, alltså så här, varit mot mig. Att folk har blivit irriterade på mig. Jag tyckte det bara varit onödigt. Alltså nu är ju typ det värsta över, eller vad man ska säga. Jag är inte nervös runt honom så här på det sättet. Som jag var liksom första gången jag träffade honom. Och liksom, alltså det var ju skitläskigt att åka till honom första gången liksom. Nu är liksom den första tiden över och nu är det liksom ett förhållande så. Alltså, det är inte så att så som det var i början liksom, att bocka av massa skit liksom, som jag aldrig hade gjort innan. Alltså bara det liksom, att jag inte hade haft min första kyss. Alltså bara det. Eller aldrig hållit en kille i handen. Alltså bara det. Den första tiden har jag velat bara ha med honom så. Och inte liksom sitta och snacka på YouTube om det. Alltså så här. Och sen jag vill liksom inte heller sitta och snacka om honom när han inte ens är här. Jag tycker det är jätteweird. Liksom prata om hur vi träffades eller liksom så här. Det vill inte jag sitta och snacka om när han inte är här. Så därför jag har inte haft så mycket att säga om saken. För att jag som sagt inte vill sitta och prata om honom när han inte är här. Liksom. Utan det är ju någonting som jag vill göra med honom när han är med. Liksom prata om så här, hur vi stöter på varandra. Alltså det vill jag prata och berätta för er när han är med. Och inte så här sitta själv och prata om det. Ni förstår, liksom. Så att ni behöver liksom inte vara oroliga. Jag har bara liksom inte diggat den här attityden som vissa har haft mot mig. Jag säger såklart inte att alla har haft, utan folk har varit skitsnälla och gulliga. Men den lilla andelen som har varit så här sviniga och velat kasta skit på mig och vara arga på mig, inte har jag liksom känt att jag vill visa honom då, om man ska vara så himla dryg. Utan då sparar jag heller på det, liksom drar ut på det, typ. Ja, jag vet inte. Det är kanske lite rörigt när jag pratar. Jag ber om ursäkt. Jag ska alltid be om ursäkt för mig själv. Snacket om oss sparar till när han är med. Låter som en bra deal. Eller vad säger ni? Är ni missnöjda ändå? Någon som jag också vill ta upp, det är så här, någon som frågar om jag känner att killen är the one. Och det är någonting så här som jag vill bara nämna lite så här, att jag är kristen så. Och så här, vissa har ju typ lite den här fördomen att att kristna bara liksom har en partner och sen gifter de sig med den. Och ja, så är det ju i vissa fall, om man har tur. Det är liksom det man ändå strävar efter liksom. Hade varit nice liksom. Exempelvis min syster. Hennes man var ju hennes första kille och de blev ju gifte sig sen. Så att jag på henne stämde ju det. Men det är liksom inte så att alla kristna bara har en partner och det är den de gifter sig med. Utan kristna kan också dejta. It's a thing. Liksom så. För att det är inte så att bara för att man är kristen så träffar man liksom den perfekta matchen för det första man gör. Utan det kan ju ta tid. Liksom så. Och sen ifall jag då har träffat the one, alltså det låter så konstigt att säga the one, det låter fett weird. Jag har alltid haft det här tankesättet att om jag går in i ett förhållande så är ju det med någon som jag vill vara med. Och att det kan leda någon vart. Alltså jag har ju sagt det många gånger innan att jag ser inte poängen att vara i ett förhållande när man typ är 13. Det händer inte så mycket då, alltså vad gör man? Det är mycket begränsningar typ.
Medan nu liksom känner jag ändå att jag börjar komma upp i ålder. Jag är snart 18 mindre liksom. Och då känner jag väl att nu har jag inte på samma sätt sådana begränsningar. Och jag känner att jag är redo för ett förhållande liksom. Och det betyder inte att jag ska gifta mig det första jag gör. Men jag menar, när jag liksom gick in i det här förhållandet, då är ju det för att jag vill vara med honom och ser liksom att se en framtid med honom. För att, alltså såhär, jag förstår bara inte, varför ska man gå in i ett förhållande om man inte ser sig vara med den personen? Det är väl lite poängen med ett förhållande, eller? Att man vill vara med den personen. Så att det är klart att jag nu har gått in med inställningen att han är den jag vill vara med. Men sen har ju inte jag facit på mitt liv. Alltså så. Jag kan ju bara hoppas på att han är liksom den första killen jag har sen att jag gifte mig med honom sen någon gång liksom. Förstår ni vad jag menar? Jag hoppas det. Men jag känner bara att jag vill döda den fördomen att kristna inte dejtar typ. För det gör de. Det är liksom klart att bland kristna att vissa funkar inte tillsammans. Alltså det är olika personligheter och sådär. Det är klart att det är så. Liksom. Så jag går in med den inställningen liksom att jag vill ha det seriöst och att jag vill vara med honom. Och så får man ju hoppas på att det blir så liksom. Eller hur? För jag förstår bara inte så här, varför var ett förhållande då liksom om man inte ser en framtid med den personen liksom. Vad ska man göra då? Ska man bara flänga runt typ? Jag vet inte. Jag ber om ursäkt för att jag har grejat i mitt hår också jättemycket. Sorry. Men det känns skönt nu att jag liksom fått ur mig det här. Både om vegetarianbiten. Men också om det här med min kille då. Alltså hur folk har varit mot mig typ. Och allt det här. Jag ville ta upp det. Och då tänkte jag att mukbang. Det blir bra. Så här, jag vet inte riktigt hur jag ska ta upp det på ett annat vis. Liksom, i vad för typ av format typ. Nej men hörni. Det här var för allt jag hade för den här videon. Tyckte ni om den, ta gärna och likea den. Glöm inte att prenumerera. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!